Vad händer då om vi har ekvationer med parenteser? Och det enklaste att ni kan göra är att ni kan få bort parentes först innan ni kan börja med att lösa. Det är det enklaste. Men jag har sagt också innan, som ni förstår, att man kan börja med positiv och negativ. Men kom ihåg att före parentesen, det finns också positiv och negativ i den. Så det är viktigt också att tänka på det. Och som sagt, det bästa ni kan göra är att bli av med den parentesen. Och om parentes, om det är negativ före parentesen, så det påverkas de siffrorna här, eller termerna där. Så om vi tittar, alltså 3x plus 6. Och vi har positiv där och vi har negativ där. Då blir det minus 2. Vi har negativ där, eller minus där, och vi har minus där, vi har 2 minus. Då har vi plus 5x. Många elever tycker att det bara om det är negativ före, så ändrar man bara tecken på dem. Alltså den här är positiv, då blir det negativ. Den här är negativ, då blir det positiv. Det brukar de resonera med mig. Men man måste tänka på någon sorts multiplikation där, som ni kommer att se i framtiden kanske. Och sen förenklar man, alltså 3 stycken där och 5 stycken där, så har vi 8x. Sen 6 minus 2 är det 4. Är lika med 36. Jag vill inte ha 4 där, så jag tar minus 4. Minus 4 där också på andra sidan, förlåt. Då har vi 8x. Är lika med 32. Finns 3 som jag vill inte ha. Så, det finns 8 som jag vill inte ha. Så dividerar jag det med 8. Därför är det multiplikation. Vi tar om motsatsen som vi har gått igenom innan. X är lika med 4. Innan ni säger, det har jag gjort rätt nu. Vi måste tänka om det är sant. Som jag har 3 gånger 4 här, 3 gånger 4, den här är 12. Plus 6 minus, har jag 2 minus 5 gånger 4 är 20. Så har jag 12 igen, är 18 då, 12 plus 8 är 18 minus, vad blir den här? Negativ 18. Och då negativ och negativ är det positivt, så 18 plus 18 är 36. Då har man löst. Då har man prövat att det är provat, är det prövat, att det här lösningen x är lika med 4 är korrekt. Vi tar ett exempel också, lite kanske större. Så. Ibland kan du lösa en ekvation på olika sätt. Det finns olika sätt. Ska vi titta på den här. Först den som vi har lärt oss att vi ska multiplicera in den. Ska vi titta en annan denna. Den multiplicerar med den. Och den multiplicerar med den också. Alltså 4 multiplicerar med x. Plus 4 multiplicerar med 5. Är lika med 32. Det kan vi göra. Så har vi 4x plus 20. Är lika med 32. Så ser ni att jag har 20 och 4 som jag vill inte ha. Men jag börjar med 20 därför att det är positiv. Eller plus och minus, addition och subtraktion. Så jag ska ta minus 20 där. Minus 20. Då har jag 4x. Den här blir 0 nu då. Är lika med, vad blir det här? 12. Dividerar jag den med 4, därför är det multiplikation. Dividerar jag den med 4, jag vill bli av med 4, så den här blir 1. Så har jag x är lika med 3. Och testar jag om det är sant. 3 plus 5 är 8 gånger 4 är 32. Bra! När ni testar, ni behöver inte skriva. Det finns ett annat sätt att göra. Vi skriver här igen vår ekvation. 32.
Ser ni att det är multiplikation där nu då? Man ska tänka så här. Att 4 är multiplicerat med den här. Så du kan tänka på den här som en helt tal. Så om jag har 4 där, jag vill bli av med 4. Så dividerar jag här med 4. Och gör jag här med 4. Och då det blir 1. Så har jag bara x plus 5 på vänsterleden. Och vi har 8 i högerleden. Så jag vill inte ha den där som minus 8. Är minus 5, förlåt. Jag vill göra den till 0. Så har jag minus 5. Och här också minus 5. Den här blir 0. Så har jag x är lika med 3. Ser ni att det är exakt samma svar? Så när det är parenteserna, multiplikation emellan. Ni får göra vad ni vill med den. Multiplicera in först och sen lösa. Eller dividera direkt och sen lösa sen. Det får ni bestämma vad ni vill göra.